Jag slängde mig ut för hustak. Jag sprang in i väggar och jag fick höra hela låg- och mellanstadiet. Morgan, ut! Ut härifrån! Men fröken, jag skulle bara säga Morgan! Och lärarna står så, nej. Jag står bakom en bom och är så fullständigt skitnervös. Förlåt, hör du vad jag säger?